Sådär. Ah, smaklig måltid, eller vad man säger. Mm, tack. Alltså jag kan ju laga annan mat också. Och svårare mat. Men jag visste inte vad du gillar. Så... Nej, men det är bra. Säkert så även alla gillar ju det italiensk mat. Men var det bra? Ja, det var bra. Ja, skål. Skål. Jag är jättehungrig.